välkommen till dagens vlogg. Ni är nu 1201 prenumeranter. Det är ju superkul. Idag blir det en häng med oss dag. Så för er som gillar det så kan ni ju hänga med hela dagen. Dock så har vi fått sova oss så att vi är redan i bilen, men vi är på väg till en träningstävling. Och för er som inte är med i tävlingen, prenumerera på kanalen, följ på Instagram och skriv i kommentar på YouTube vilken som är din favoritfilm som vi har gjort. Yes, då har vi kommit fram till träningstävlingen. Och vi är här på Åkna Ranch. Och här står Lomis. Vi står. Hej. Och här har vi Star. Stardanigt, en ganska relaxed kille. Jag har gått i soven. Jag tog ut flätorna lite för sent, så månen är lite vågig. Oh. Det är nog ingen fara. Det får vi leva med idag. Det får vi leva med idag. Nu jag ser det, han ser lite komisk ut i pannluckan. Ja, lite permanent. Lite som jag typ. Ja. Då får jag handluggen ute, för då blir hans ögon irriterade. Jaha. Så man måste liksom välja sina stunder för det. Hej gubben, smakar du på lockarna? Smakar du på lockarna? Mm. Lomis, han är riktigt på tåg idag. Han är redo. Han är redo. Det är bra när han är på, tycker jag. Jo. Han ska vara positiv och entusiastisk. Det tycker jag är bra. Det är han. Jag får fokusera på den här, sen får vi ta Lomis sen. Det går inte så nära han bara. Lilla sparven. Så, då var det dags för Vistör Dannet, sparvens första start någonsin. Och det jag gillar med det här är att det är ett väldigt lätt monster som han får börja med första gången. I och med att det är en träningstävling så kan det vara grön som både häst och ryttare. Och det här tycker jag är ett bra sätt att presentera hästen för tävlingsmiljön och för sporten. Så det som sker nu är att han skrittar iväg här bara. Och så galopperar lite. Så gå in på en lite mindre cirkel i trav. Sacka ner och byta varv och galoppera iväg. Det här är ju en jättebra klass att börja med om man inte har tävlat i rally förut. Yeah.
ser jättefint ut. Jättefin ryggning. Och en björkförsänd klapp på lumpan. Okej, så sparven red en felfri runda. Eller Johan red en felfri runda på Vistordanet sparven. Jag kan säga att det är så kallt ute så min hjärna funkar knappt att säga vad jag vill berätta för er. För jag fryser nog så infernaliskt. Men den här fantastiskt lavendelfärgade rosetten vann sparven på sin första träningstävling. Och jag kan säga att jag är så otroligt laddad och taggad på att komma igång med ridningen. Och har lite grann som ett mål att försöka komma ut här till Okna och vara med på en sån här träningstävling. Det tycker jag skulle vara så vansinnigt roligt. Så att så var det med det. Så då står vi här på framridningen och Johan håller på att värma upp Visit Star Loomis. Här kommer han. Och det här är ju mer vad man ska säga en riktig reningklass. Det kommer att vara Monster och Atta. Och Loomis första start för i år då. Så det är en träningstävling för han också kan man säga. Ut och börja luftvingarna lite. Och vi har tagit med de här superduper sköna och sitter på för det är riktigt kallt här i ridhuset. Så nu är det dags för Visit Little Star och Johan. Och jag tänkte ta er igenom det här reningmonstret som är Monster och Atta. Dock är det lite komplicerat då sanden är brun, väggen är brun och Loomis är brun. Men vi gör vad vi kan så får vi se. Och nu börjar Johan med en spin här. Man kan säga att rening är västens svar på dressyren. Spinn åt andra hållet. Det är fyra varv man spinnar. Och nu så ska han ut på cirklarna här i galopp. De riktiga reningmonstrarna om man ska säga, då är det ingen trav. Och det här är de stora, snabba cirklarna. Så in på en lite mindre, lugnare cirkel. Och ut på en stor, snabb igen. Där var ett byte. Och ut på den stora snabba igen. In på en lite mindre. Ut på en stor, snabbare. Tanken med rening är att hästarna ska se väl lätt guider ut kan man säga. Det var ett byte igen. Lätt guider ut. Nu tror jag laddning för stoppen. Ja. Och en rollback. Så är nästa stopp. Var lite närmare, det var bra. Rollback.
Oj, se där, och så ryggning. Jag kan inte referera om det var nog övertramp i spinnen eller något fel på någon byten eller någonting, för det ser inte jag. Skål för Johan Svensson, 69,5. Så, då har Lomis och Johan gjort sin första träningstävling 7 år då. Och det såg ju jättefint ut. De fick 69,5 i skål. Han är en jättetrevlig kille den här. Jag ser så mycket fram emot att komma igång och rida på han faktiskt. Och så ser jag fram emot Nickes fru som kommer också efter den här killen. Jag tänkte vi skulle se om vi kan prata lite med Johan och höra lite hur han upplevde. Jag tänkte om du ville berätta lite hur första rundan för år var. På den här killen? Ja. Den var jättebra tycker jag. Det som kändes väldigt bra är att han känns stark och avslappnad och trygg inne på banan. Det var där vi ville kolla. Och att jag får bestämma farten och alltihop. Mm. Så nej, det kändes otroligt bra. Jag sa när jag berättade vad du gjorde i det här reningmonstret för någon som inte vet vad rening överhuvudtaget var. Just det. Och jag sa också att jag kan inte bedöma om du gjorde bra eller dåliga manövrar, för det ser jag inte med sanden, väggen och Nej. Hästen. Nej. Men jag tror att det var en överspinn i andra spinnen. Det var en överspinn. Ja. Det var det. Mm. Och det kan man leva med. Han är så otroligt stor i steget i spinnen. Och sen när man kör lite mer avslappnat så blir vissa grejer lite suddigare. Men det får man också ta. Det är helt okej. Ja. Tycker jag. När vi kör lite manjana så. Ja. Nej, det såg väldigt trevligt ut. Men han är ju en väldigt trevlig kille den här. Mycket. Ja. Mycket. Men när det är min tur här då, vilken häst blir det på? Det blir väl han. Den här? Ja. Ja. Det blir du. Han är ju erfaren. Ja, men det är ju du, bra om någon är det. Ja, precis. Mm. Helt klart. Mm. Så det är väl utmärkt. Ja. Vad bra. Ja. Då släpper vi loss han. Jajamän. Ha det bra. Ja, det är bra. Okej, då är vi hemma. Och vi får sova oss i morse. Och här ser ut som någon har släppt en hel bomb. Så det som kommer till ske nu är att vi ska försöka reda upp den här naturkatastrofen. Och gå ut till pollarna och krafta dem och se hur de har haft det idag. Okej, sen så har jag faktiskt en bästa kompis som jag tänkte att ni ska få träffa. Och det är Brunte. Brunte 2.0. Vi hade en när vi bodde i Bromma och han hette Brunte. Och den här heter Brunte också. Vad tycker du om han, Lambi? Ska du vara här med Brunte när vi går ut till pollarna? Starting to clean. Yes, ni har det. Det blir inte bättre än så. Ja, men du är perfekt, ja. Hej! Så, nu ska vi kräppa i ordning till kamelarna. Kräsch. Det har varit en jättemysig dag, väldigt ruggigt och väldigt kallt. Jag är super nu med både Sparven och Lomi, säger jag. Och även Johan. Jag tycker han gör ett kanonjobb med hästarna. Och hur han nu presenterar Sparven till att bli tävlingshäst gillar jag verkligen. Att man börjar väldigt mjukt och fint och mycket miljöträning och lugna fina monster och allting. Du har byggt upp på sig. Går det bra?
Men nu var det skönt att vara hem vid pollarna igen. Det är lite urblåst i huvudet, men vi ska gå in och äta middag alldeles snart. Och jag är i ordning. Ja, det blev en lite annorlunda häng med oss dag. Men vi tycker det hade varit en jättemysig och jätterolig dag. Men ni fick inte vara med och laga middag. Vi gjorde en jättegod nudelsallad med massa grönsaker i. Den ska ni få recept på någon annan gång. Men jag orkade inte att vi filmade idag när vi lagade middag. För jag var så hungrig. Och nu är klockan redan 8:15 eller någonting tror jag faktiskt. Så nu ska vi äta glass. Det jag ville säga var att jag vill tacka så mycket, så otroligt mycket för alla fantastiska kommentarer som ni har skrivit på YouTube och Instagram. Det värmar så himla mycket. Och jag är så otroligt tacksam och glad att ha såna, vad ska jag säga, så fantastiska följare som ni är. Ni är enorma. Jag är så lyckligt lotten som har er. Och det känns så otroligt roligt. Så när vi gör de här filmerna så känns det faktiskt som jag pratar med er när jag pratar. Och det är ju faktiskt det, så det är. Så nu ska vi äta glass. Gillar ni den här filmen så kör ni tumme upp och prenumerera, fylla i klockan, följa på Instagram. Vill ni vara med i tävlingen så skriver ni även vilken av filmerna vi har gjort som ni gillar mest i kommentarer på YouTube. Tack för att ni kollade på våran film. Sen tänkte jag berätta lite också vad som komma skall här. Vi ska åka ner till Johan och så ska jag igång med ridningen. Och sen så börjar jag dra ihop sig för att fulen ska komma. Så vi ska göra om lösdriften till en fuldrift också. Så det blir jättebra det. Ha det jättebra, var rädd om er. Puss och kram, hejdå.